stan till Örjan ska gå. Toppen är vårat HVK. Toppen är när dess bastar går. Stilen och lagfilen är det som gjort dig till klubben med K. Bakom dig vi ställer så gärna å. Också allsvenska eller K. Du aldrig kan räkna på vår stöd. Så är det framgång som motgångens stöd. I toppen ska ligga HBK. Proppen, den åker alla på. Glansen och elegansen är adelsmärken. Yeah.